Ja, god morgon. God morgon. Här sitter vi igen. Men frukost äter man ju också varje dag, så då kan man väl spela en låt varje dag. Ja, det kan man ju. Två barnen vakna, två sover. Ja, en är inte ens hemma. Nej. Så är det med tonåringar. Ja, då ska vi säga så här att idag är det sista chansen att vara med i vår tävling. Den finns i flödet där någonstans, om man vill vinna biljetter till vårt nästa live-gig med XL-bandet. Nu vet vi inte när det blir, men det återkommer vi om såklart. Ja. Och så lottar vi ut ett par fräckiga t-shirtar där med, som ni får hjälpa till att designa själva om ni vill. Så idag som sagt sista chansen, imorgon på morgonen så kommer det bli två grejer. Det kommer bli en liten livesändning här från med dragningen. Och så kommer ni givetvis få en morgonlåt också såklart. Det måste vi ha. Eller hur? Ja, visst. Ja. Idag blir väl den nyaste har. För de som var nya när vi övade in, de är ju inte nya längre. Och även om de är nya för oss så är de ju inte nya för alla andra. Nej. Men den här är hyfsat ny i alla fall. Ja. Det brukar ju gå så här 5-6 år innan jag tycker så att det är dags att öva in den låten. Ja. Den är ju rätt bra. Så. Ja. Och den är ju ny. Men den här är ganska ny. Så vi provar. Jag tror att några av dem har redan fattat vad vi ska göra. För jag kan inte låta bli att spela lite. Vi får se hur det här går. Ja. Så vi testar det? Det gör vi. Okej, håll till godo.
Jätterolig och skitbra tycker jag. Härligt gung i liksom. Ja visst, så 2 månader Eva till på den så kan vi den. Vad tror du? Nej, jag skojar. Nej, jag skojar. Ja, nu får man ta lite slurk här. Ja, men... Vi önskar er lycka till på tävlingen. Och så... Ja, vi hörs ju imorgon. Ja, det gör vi. Ha det så bra. Ja. Hej, hej. Hej då.